Ni har inte lyckats med det här överhuvudtaget. Jag pratar om riktiga jobb. Men det är ju en konfliktlinje. Hur ska de människorna kunna komma in i arbete om de inte får utbildning? Om de inte får kontakt med arbetsmarknaden? De kommer att stå i kommunens kö för att få socialbidrag. Det är din politik. Jag vill att de ska arbeta. Vi ska göra Sverige som vi alltid har gjort, det plikt och rätt. Kan du arbeta, ska du arbeta. Ja. Men då måste du också få en väg in i arbete. Du måste få utbildning. Nu lämnar vi ordet till Jonas Sjöstedt.